raske pekko lossa satte jälki patte niitä malaa. Bonjour mesdames. Bonjour monsieur. J'ai le sista cordon bleu. Som du har råd att smutta på. En liten korsken på. För varje dag går allting om. Så låt oss gå i samma trots. Och låtsas att vi alla är vår sjaste lyssning. Thank you.
kvällens föreställning några minuter. Teatern är nämligen utlånad till Fria Smålandsteatern, som repeterar det totala folklustspelet Dö och Pina. Okej, då kör vi. Nösla med kaffe med på vardagen inte. Åh, han sa inte oroa sig snålen. Ja, jag har nog så jag klarar mig. Jaså? Ja, i så fall så har jag kopp med mig. Det har jag här i lommen, ska vi säga. Så där, varsågod. Tack som bjuder. Ja, men sa hon inte bre ut till sig själv, spara? Nej, en sa inte ödsla med Guds gåvor. Nej, sa hon inte göra. Men drick nu snålen och tacka Gud för dropparna. Ja, då dricker jag väl då, ja. Jaha då. Ja, tack ska du ha det. Ja, just det. Ja, nu har en så en rede sig. Och sen rasken gick bort, så går det inte så mycket åt. Ja, den raskens, han gick allt bort, han. Nej. Han gick bort till angen. Det var det marknadsakta. Kommersiell? Ja, det var det. Arme. Andan ur mig.
snålen. Ja. Ja, hun tøyer ikke lengre, Kristina. Fast det var jo bare nittende barnsengen. Så det sølle blitt den 20. ungen da, snålen. Ja. Ja, vi hadde lia som planeret det å kalle han for 20. Knut. Men det blir vel ikke av nu, skulle jeg tro. Det var lia som Raskens första hustru. Hon Ida. Hon svalt ihjäl hon i TV2. Och Karl Oskar, han åt upp sin bror. Ja. Vad fan menar du med det? Vad är det nu? Vad har jag nu gjort? Ja, du sitter och säger ho, ho, ja, ja, ja. Ja, men vad är det med det då? Ja, det är bara det att det är jag som ska säga ho, ho, ja, ja, ja. Ja, men det spelar väl ingen roll? Det spelar väl en helvetes roll! Det är ju en central replik som beskriver hela den småländska folksjälen. Och den vet du ingenting om, för du är från Annedal, just det nu. Och det närmaste Småland du har varit är väl på någon jävla realisation på Ikea nu. Det var det värsta jag har hört. Ska du lära mig småländska? Du som inte ens fick en statistroll i någon av Åsa-Nisse-filmerna, du. Blanda inte in Åsa-Nisse i detta, du. Jag ska tala om för dig att jag har analyserat den här pjäsen nu. Åh, oh, oh, ja, ja, ja. Det är adekvat med författarens intentioner, är det? Akta dig så inte du blir chef för Stadsteatern. Jag fattar mig att åh, oh, ja, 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 en central replik och den är min. Fattar du det nu, fräsande? Nej, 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 nej. Nu får ni all kolla ner er lite grann här. Vi måste faktiskt fortsätta. Ja, ja, vi måste väl det då. Var var vi? Nej, nu får det fan i mig vara nog. Men vad är det nu igen? Nu är jag så trött på de här tv-serierna. Nu är jag trött på svält och elände och bark i brödet och kor som dör och elaka kärringar och fruntimmer som födde barn som har jävla kaninhonor med hönsnackar här. Nej du, nu lägger jag av och åker på berättarna istället och skiter i hela Småland. Kör! Lite allsång. Ja, ni har väl allsångshäftena med er. Så slår vi upp sidan 16 där. Det är helt till höger där uppe, ja, just det. Där står det två bitar som är populära när vi var unga. Ja, ska vi stå då? Ja, vi börjar väl lite vackert. Man tänker på som här, då blir man svett ibland.
Kommer du ihåg när vi hörde den här biten första gången? Nej, det kommer jag inte ihåg. Det var ju på den där festen där vi träffades. Kommer du ihåg det? Nej, det kommer jag inte ihåg. Och vi dansade hela kvällen. Kommer du ihåg? Nej, det kommer jag inte ihåg. Ja, men du drack ju så med sprit. Du blev ju så fyller. Så du kom ju inte ihåg någonting dagen efter. Kommer du inte ihåg det? Jo, det kommer jag ihåg. Det ska vara brunt i varenda låt. Det ska vara brunt och telefon. Det ska vara brunt och vara brunt. Rasar ett spöke igenom Paris. Det är kristallnattens vargar som går i repris. De kommer från skuggor och stinkande hål, men har samma päls, samma bett, samma mål. Och nu är det dags igen för de gamla veteranerna, de gamla rynkiga och fula pyromanerna. Och som varje skumbandit har man gått om dynamit, en bruksartikel om man är elit. Så nu är det dags igen att bränna synagogerna, medan lagen lite tveksamt ställer frågorna. Var det du som tände på, eller blev det bara så? Vi ska forska lite lagom då och då. I Västtysklands salar är allt elegans, men finrummets matta har också en frans. I den finns bakterier som inte tål ljus, och ur varje ägg kommer alltid en lus. Och så en dag går solen upp för de nya sönerna. Då är det åter dags att be de gamla bönerna. För då är sanningen och rätt inte alldeles komplett om den inte stöttas av en bajonett. Och nu är det dags igen att varna för patronerna, istället för att bara räkna explosionerna. Så förlåt en intervju. Hur många tempel tycker du ska förstöras innan någon tar itu? Ett postkontor bombas i Tel Aviv. Kvinnor och barn får betala med liv. Och genast en man från PLO:s slakteri skryter förnöjt. Det var vi. Och i Sverige applåderar radikalerna, och i Bonn de gamla nazigeneralerna. Och i helvetets latrin säger Adolf till Stalin: har du sett på fan? De samsas våra glin. Så det är dags att spela upp de gamla rollerna. Fram ur graven hoppar alla ayatollerna. Det är samma spel som sist, samma grymma terrorist.
samma satans lilla fega nynazist. Att ni ska se mig som yrkeskvinna och inte som sexobjekt. Där har vi nackdelen med så kallade manliga yrken. Man blir en åtråvärd gestalt och symbol för erotiska dagdrömmar. Kommer jag in på verktygslagret bara för att hämta en vanlig skruv, så säger de: jaha, och mutter det håller du själv. Det är ett tarvligt skämt som försöker dölja det faktum att när jag kommer in på verktygslagret, va, så uppstår en stark åtrå. Vilket i sin tur beror på min kvinnliga utstrålning. Samt den särställning jag har som mutter, är kvinna mina. Därför så blir kampen för jämställdhet totalt meningslös, så länge männen inte lär sig att avdramatisera kvinnans sexuella könsroll.
när allt kommer omkring, så är kvinnan bara en underbarhet här. Det sa alltid min mutter. Mutter är mamma, menar jag. Och det kanske värsta, det är den sexfixerade huvudmar som råder på verkstaden. Ligger jag på rygg under en bil, så kan man ge sig fan på att det sticker fram ett karansikte som säger: och hur länge har du legat så där till inga nätta? Men jag har börjat ge igen nu. En dag när gubbarna stod i duschen, så öppnade jag dörra och så sa jag: är ni födda med de där miniatyrerna? Eller har ni varit på Buttericks? Jag har en kusin, och hon är radiopolis i Göteborg. En kväll så ringde en tokig käring och sa att hon inte kunde få ner sin katt ifrån taket, va? Så de skickade dit min kusin för att hon skulle ta ner den här katten ifrån taket. Men hon klarade inte av att ta ner katten ifrån taket. Så hon anropade polishuset över radion och så sa hon som det var: jag kan inte få ner katten inför taket. Vad ska jag göra? Då svarar en idiot ner på mottagningen: du kan avvisa musen. Detta gick ut över hela polisnätet. Och det är 5000 pensionärer som har köpt sig polisradio för att ha lite roligt på nätterna. Så nu pekar hela stan på min kusin och säger: titta, där går hon som visar musen på taket. Vad hjälper det sen att hon fångar tjuvar och brottas med fyllon? Nej, hon har musstämpel på sig. Och likadant är det för mig. Så fort jag kommer in på verkstaden så strömmar liderligheten mot mig. Till och med på muggen så jäklas de med mig. En morgon så han skrev på väggen: heja Häcken, för du har punktering på bägge framdäcken. Så därför så är det helt skönt att få komma hem till gubben på kvällarna. Där är man i alla fall inget sexobjekt. Som jag beskriva kan, jag blev genast tänd och hög på Mariana. Jag sa till mamma Margareta: nu så sticker grabben in. Nu blir det hon och jag och lilla Valerie.
1000 fotografer vid till prästen tåga fram. Han var med och sa dödsni, dödsni, rysnaja. Det betydde att till brudsängen vi kunde tåga in. Lilla du och jag och lilla Bergeliv. Men vi snurrar runt i världen och får aldrig macken ro. Jagar titlar som Nastase, jagar brudar. Jag är rik men lever sparsamt i samma rum vi flyttar in. Mariana, lilla jag och Bergeliv. En av nackdelarna är när det dyker upp en massa brudar och skriker att jag är fassa till deras barn alltså. Men det är helt oskyldig. För samtliga fall är det faktiskt fråga om att Bergelin! Men vem hissar svenska flaggan i Paris och i New York? Inte är det Ola Ullsten eller Palme. Och ännu har vi inte hittat någon som känner här med livet. Men de känner mig och varje liv. Och alla pengar som vi tjänar, de går säkert upp i rök. Men tills vidare så finns här gott om skålar. Och behöver Sverige låna, det finns ett trevlig publik idag här, det är annat än igår det. Då var det ingen här nämligen. Ja, vi har nya stolar här på Lisebergsteatern i år. Jag hoppas ni har det bra. Vi har blå här nere och röda uppe på balkongen för att markera det politiska läget i Sverige liksom. Här nere sitter Moderaterna och där uppe kamraterna. Så Ullsten och Fälldin på två lösa stolar där nere ser jag. Palme skulle också varit här idag, men han är tyvärr förhindrad. Han är ute och medlar av alla människor på jorden. Det kanske inte blir fred ute i världen, men så länge han är borta är det ju jävligt mycket lugnare här hemma. Nej, vi skulle behöva nya, fräscha politiker i Sverige. Fast då måste man ju hitta jobb åt de gamla. Jag såg i tidningen idag att Åsling har fått nytt jobb. Han är på Algots i Borås. Det är bra. Och lägger ner byxor. Någon ska göra det. Det gäller att hitta snabbt en ny regering. Vad säger ni om Hans Eriksson som utrikesminister? Vore det någonting? Vilka noter han skulle skriva. Och så Bosse Högberg då som handelsminister. Så... Vad tullfritt vi skulle få det. Ja, han skulle varit här idag, Bosse, men han är tyvärr förhindrad. Sitter inom glas och ram. Frank Andersson får då bli kommunikationsminister. Han är ju som Statens järnvägar. Man vet aldrig när han kommer. Så det passar. Och någon
Ja. Någon ny statsminister behöver ju inte. Det har ju gått bra utan i flera år nu. Alltså, är det sån publik idag? Man får inte sitta här och skratta åt Sveriges statsminister. Han kan ju bli arg och avgå. Såg ni Fälldin där i Kungliga hallen när Borg spelade tennis där? Var Fälldin där? Han var väldigt trevlig. Han hade gått fel om man hade lurat honom. Han trodde det var partimöte. Det stod i centerkorten där på väggen. Så att... Men en bra fåran, det har han ju i alla fall, va? Ja. Jo, han, Fälldin, han är mycket trevlig. Han har humor. Jo, han har mycket humor. Var han nu har den. Jo, han skickade mig de här tre böckerna här på premiären. Det är världens tre tunnaste böcker. Jag vet inte om ni har sett. De finns i bokhandeln. Det är en norska Nobelpristagare. Den här. Italienska krigshjältar. Tysk humor genom 400 år för dem. Ser du? Populäraste boken i Sverige just nu, det är ju den här som handlar om hur man låter bli att betala skatt. Man ska vara som Anders Wall. Man var en bra utkomst och ingen inkomst. Så ska man leva efter den här gamla regeln att inför Gud är vi alla nolltaxerare från Anna Österberg i väst. Nej, jag trodde vi skulle prata idag lite grann om såna här löpsedlar som står ute på stan och som lurar oss att köpa tidningar och sådär i onödan ibland. Jag såg en löpsedel idag. Det stod Elisabeth Taylor bantar 15 kilo i veckan. Ja. Om en månad är vi av med den kärringen. Såg ni den här till exempel? Då blir man också fundersam. Bordell på jul. Då tror man ju att Statens järnvägar har satt in en ny vagn, va? Så går man och köper tidningen då, så visar det sig att det är ju vanliga husvagnar de menar, eller horoskop som vi säger i Göteborg. Det är ju inget nytt. Och den här såg jag också idag. Illegal, polisen spränger illegal spritfabrik. Tänk att man får aldrig veta när de där ställena öppnar, bara när de stänger. Det är också mycket egenomligt. TV-tittandet sjunker, såg jag på en löpsedel idag. Och det är väldigt konstigt så mycket bra program det finns. Det finns ju väldigt mycket roliga program. Säg något. Ja, men vädret är ju väldigt skojigt och omväxlande. Det borde vi exportera. Det är nog inte många länder som har så omväxlande och tryck. Mycket väder som vi har. Och alla bra serier vi har som de lägger ner. Det lilla huset på premiären var ju väldigt... Det var ju väldigt omtyckt faktiskt. I Vår Herres Hagge såg ni den serien. Mycket omtyckt. Och sen tycker jag ju att alla som uppträder i tv, jag tillhör de som tycker att alla som är i tv är bra. Arne Weise, det är min idol kan jag säga. Jo, men han är ju lite av filosof på något. En gång som han sa... Jo, han sa plötsligt så sa han, den som lever får se, sa han. Ja, men det är ju sant om man tänker efter alltså. Lever man inte så ser man ju ingenting. Så... Och man inte går i repris förstås, för det, då är det ju fint. Och allra bäst tycker jag Bosse Larsson är. Jag skulle vilja vara som Bosse Larsson. Och han är proffs. En dag så han, nu kommer Gördis Pettersson och det var hon. Va? Det är bra, va? Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker en av de allra bästa tv-serierna, det är Hem till gården. Det har varit. Ja, man är så praktiskt på något sätt. Man kan vara borta från den i ett halvår och så slår man på tvn och så är man med igen, va? Det har liksom... Det har liksom inte hänt någonting då, va? Och samma årstid hela tiden också. Det är väldigt praktiskt. Fast den allra bästa tv-serien genom tiderna, det måste ju vara den här Godnatt jord. Kommer ni ihåg den?
Den var ju väl ordnad på något sätt, för det hann man ju med i alla fall, va? Jag gick ut med skurinken innan affären och kom tillbaka nästa vecka. Ja, vi är ju lite tröga i huvudet här i Sverige, och det hade de tagit hänsyn till där liksom. Den går i Norge nu i slow motion, kan jag berätta. Tack, grabb. Jo. Norrmännen är ju lite mer påhittiga än vi. Man kommer längre på något sätt. Vet ni hur de gör champagne i Norge nu? Hembränt och samarin. Men det beror på att de har mycket bättre läkare i Norge. De har ju särskilda kurser för läkare, Norge vet jag, som man måste gå på. Jag känner en norsk läkare, han har gått på kurs. Och han har lärt sig nu nästan namnet på alla kroppsdelar. Så han brukar träna då på mottagningen på morgonen, och underarm och överarm och axel och knä och sådär. Och jag frågar honom idag hur han har lärt sig allt det där. Han sa, man må använda njuren alltså. Jag känner, pulsarna bränner, men jag vet inte alls vad det är.
Något ska hända, men vad ska hända? Kan det vara möjligt att våren är här? När solens varma strålar smälter snö och vintern ser upp sin kamp och skön. När spröda knoppar syns på björk och rön, då börjar livet små. När första lärkar sjunger i det blå en sång som heter Mamma vara två, då kan du vara ganska säker på, då börjar livet små. Han har mönstrat barn och yngre i land förut hus på Wallace Green. Hon var anständig bara på ett ölcafé och bara det var värt att ske. Och den skandianen var på många sätt, men mest var han inga dess klart. Greta Garbo say you for any half as old may who not free at after man your heart's at nay. Oh what a big big boy Al Capone for Dillinger his paper books you dub helps me the all planning out till marry a gangster cup it assist of all in Harry USA Sosa Roosevelt take it me as a name from the interclora as Rachel May. Oh what a big big extra rött på kinden. Hon vart och hämtat sin lilla ljusblåa hatt ur en pöse upp på vinden. Beda har köpt sig en klänning på grampas hår, ryggen är nästan bar, prislappen sitter kvar. Bäcke har tisslat och tasslat med hela dag. Ja, vad är det som viskas på stan? Ja! Fast inte var han väl någon superstjärna, i varje fall inte bland seglare från Åstor, Fjällbacka och Långedrag. Nej, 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 han var finare än så. Han var ju en av oss. Vi sa hej på dig Lasse, ska du lätta eller tar du Lucia-tåget? Och vi bad aldrig att få den autograf. Vi har den allihop skriven på Käringöns klippor och i Bohus Malmöns granit och så i våra hjärtan. Vi visste var vi hade honom någonstans. Han hade i alla fall sovit i en skans. Kost var det bildad
det kappsegling? Nej, det är lördag. Alltså. Ja, vi stopper stå vad pejkan ska. Hur har du det fyllt av? Vi tjovade vänner, kom med om du vill. Du vet vad vi lägger till. Det är dans på Brännebrygga. En gammal